Hej doktor, klockan. Jag skulle bara säga, jag glömde säga det förra videon. Jag skulle faktiskt tipsa er om knäckemacka och även om bananer. Jag tänkte att ni ska ta iväg snart till Hälleberget. Faktiskt, för att det är så att jag ska göra någonting där. Och idag har jag datorn. Idag jobbar jag till också. Men om ni vill se en vlogg där jag gör pärlvlogg, där jag pärlar, kanske halsband eller armband eller sånt där, eller pärplattor, då kommer jag att göra en sån vlogg faktiskt. Faktiskt, nu fick jag till kaffe här. Jag har med kaffe här nämligen. Ja, men jag har kaffe här i fall. För att jag fikar ner nu innan jag åker. Så om ni vill se en pärlvlogg eller en målarvlogg eller en datorvlogg eller, ja, eller om ni vill se en vlogg med mig och Tindra när vi i utmaningen den här att uppe antingen vara vaken i 24 timmar eller dricka läsk i 24 timmar. Eller om ni vill se en vlogg där vi testar olika smaker på riskakor. Om ni ser det, så skriv till kommentarsfältet. Nu ska jag fika klar här. Och så ska jag läsa den bland igen. Så missa inte det. Ha en bra dag och här ser jobbigt ut. Yes. Så ser det ut. Har du hört bra nu, så ses vi i nästa video. Bye.